Varning! Följande program med innehållande ord och scenarier som sägs är menade som underhållning och ska ej tas på allvar eller som någon form av sanning. Känner du dig förelämpad eller kränkt av något som sägs eller insinueras i denna podcast, ska du ej ta det personligt. Upphovsmännen ställer sig inte bakom det innehåll som påverkat dig negativt på något sätt. Håller du däremot med om vad som sägs och tycker att det är bra, så kan du utgå från att allt det som sägs är sanningen och ljuset. Vi står bakom vad som sägs till 100% och menar allvar med allt vi säger. Ingenting är sant, allt är sant, vem vet egentligen? Betyder något någonting? Varför är vi här? Vad är här? Vart är jag? Är den här micken ens på? Vad är ens en mick? Epstein tror inte livet av sig själv. Stör sig podcast! Din knutna näve i etern. Typ så. Jag börjar med lite kaffe, för jag har inte druckit färdigt mitt morgonkaffe. Vill du ha lite kaffe? Nej, jag kör bara. Jag blir så jävla bonerad av kaffe. Fan, det är lite... Speciellt den här övningen är helt, helt utsvakad. Ja. Ni ska i alla fall vara välkomna till Stör sig podcast. Idag ska vi störa oss på ett ämne som vi nog faktiskt hintade, teasade lite om förra veckan. Mm-hmm. Vi ska nämligen prata, eller förra månaden, jag glömmer helt till bort att vi bara gör det en gång i månaden. Yeah. Men det här året känns som typ 10 år, så att det har väl med det att göra. Yeah. Tid existerar inte längre. Men det skulle säga var fåglar. Vi ska prata om fåglar. De jävlarna. Och då... Då har jag lite anekdoter, har du lite anekdoter? Jag har massa anekdoter. Du har massa anekdoter, ja, men vad roligt. Allt spännande från Göteborg och hela vägen ner till Malmö. Ja, men det är skönt. Innan vi går in på veckans ämne så tänkte jag bara fråga lite sådär. Har du sört på något speciellt i veckan eller sådär? Någonting? Det har varit mycket med Black Lives Matter. Mm. Jävligt, alltså svarta människor är jävligt större. Eller det var inte det du... Det var inte det du ville... Ja och nej. Båda sidorna är egentligen. Nej, men det på något sätt så har det ju bildats... det finns en svart och en vit sida. Ja. Och i detta fallet blir det väldigt intressant här, eftersom det bokstavligt talat är svart och en vit sida. Ja, och det går inte. Nej, men saken är att i ämnen så tycker jag att det ska finnas gråtoner. Mm, du ska inte ha explosiva ja eller nej. Ja. Utan det ska gå att diskutera. Du kommer aldrig komma fram till någonting om du inte diskuterar. Nej. Men då måste, till att börja med, måste båda sidorna lyssna. Var öppna för att diskutera. Mm. Och det är detta jag stört mig på veckan. De bara står och kastar skit på varandra. Jag har faktiskt stört mig på det också rätt mycket. För det är många av dem jag pratar med som så här. Ja, men de som bara typ ser dåliga demonstranter. För saken är rent statistiskt sett är det väldigt mycket fredliga demonstranter. Alltså nästan alla är jättefredliga. Det går jättebra till. Och de som inte är fredliga, då är det ofta polisen som börjar. Det finns filmbevis på det här. Yep. Liksom väldigt mycket. Men sen finns det de som bara läser SvD och liksom så här tar del av den väldigt smala svenska medien. Och inte tänker själva. Nej, precis. Yeah. De ser ju bara att polisen blir bashad och får kritik. Ja. Yeah. Ja. Och så samma människor har aldrig läst en historiebok, kan ingenting om amerikansk historia eller någonting liksom. Nej. Så de ser liksom inte förtrycket, utan de bara, ligister, eller den här, ja så alla ska ju ha det bra, jag är på den svarta sidan, men. Och det är alltid det här männet, det är samma män som är enkla rasistmän liksom. Precis. Att, ja men istället för att anta massa saker och tro, sätta in i frågorna. Och ja, men lär dig någonting, väx som människa liksom. För det är ju ett liksom 200-400 årets förtryck eller vad det kan vara liksom. Och varje gång de har rent politiskt gått några steg fram så har de civilsamhället gått lite bakåt. Yep. Bara ett sånt exempel, alla de här statyerna som folk är sura över att de river ner. Och folk är sura på att de står upp. Ja, de går på vilka sidor. Där är det så jävla dålig, alltså det är så polariserat att det är så onyanserat. Yeah. För, ja men som exempelvis, majoriteten av alla sydstatar-statyer, de reses ju inte ens efter kriget. De reses 150 år efter kriget för att hylla dem när det var väldigt mycket rasistiska strömningar. Så de är liksom, de är på pappret rasistiska. Inte bara liksom, man kan inte komma med, nej men konfederationen kämpade för states rights. Det kanske de gjorde också, men det var right to have slaves. Ja, som var precis. Liksom the state right de ville ha.
Och det var flera, och det var hundratals år innan statyerna restes. Yep. Citera mig inte på årtalen nu, för det kanske var 50, jag vet inte. Nej, jag har inte en tidslinje framför mig. Poängen är att det inte hade med saken att göra. Och samtidigt som jag sa den här, var det Teddy Roosevelt-statyn som det var debatt om nu. Och där är jag själv lite kluven. Det är en staty på Teddy Roosevelt på en häst, en svart man och en indian bredvid. Som går bredvid. Den här utanför någon form av museum tror jag. Och när statyn restes var det uttalade syftet att den skulle visa på vänskapen mellan folken. Och att Teddy Roosevelt hade hjälpt dem här. Nu ser det ju inte ut så. Nej, för nu sitter han på sin höga häst. Han sitter på en häst och de är där. Men så att syftet när den restes var god. Mm. Optiken den förmedlar idag är dålig. Jättedå. Alla människor innan 1950 var i princip rasister. Alltså... Mm. Var du människa? Var du rasist innan ett visst årtal? Så man kan liksom inte... Men det är samma sak med Linné-statyn i Sverige. Han hade ingenting med någonting att göra. Han var en stor vetenskapsman. Och han, liksom alla som levde och var vita på den tiden, var rasister. Yep. Så att det är liksom, man kan inte klandra dem för att de existerade. Vilket man gör då. Så den, just den, Teddy Ross... Var det Teddy? Det är två Roosevelt. En rullstolsbunden och en hästbunden. Kommer aldrig ihåg den. En som satt i rullstol och en som satt i häst. Så båda hade i häst. Båda hade klart icke fungerande ben. Yep, helt klart. Jag kunde inte gå själv. Nej, precis. Kan inte föra sig själv. En spelad av Robin Williams i Nätet Museum. Ja, det. Och det var nog han med hästen. Det är huvudet. Ja. Yeah. Men så det här är ju nyanserat med statyerna liksom. Mm. Och det stör ju mig på att alla bara har satt fast sig i sina positioner. Och liksom gräver sig inte djupare. Som till exempel den Teddy-statyn. Ja. Den var problematisk, men jag vet fortfarande inte vad jag tycker om den ska vara uppe eller nere. Liksom. Och syftet när den kom, det var inte som konfederationsstatyn. Nej, precis. Den är inte skriven rasistiskt på papper. Den var ju tänkt som positiv på den tiden. Och så då vill man ju att budskapet ska vara positivt nu också. Ja. Det är också det, amerikansk historia, den är väldigt ny. Ja, den är väldigt ny. Alltså USA är jättenytt om vi snackar land och rena år. Ja. För det är bara en sån artikel som de länkade här, om det var igår jag läste om den. Nu kommer jag inte ihåg hennes namn, jag ber om ursäkt för detta, för hon är en jättestor figur i USA. En av de absolut första svarta barnen som gick i skola, i en vit skola, en av de faktiskt klassade vita skolorna. Ja. Hon fick ha poliseskort in på skolan. Ja, ja. Alla barnen och alla förutom en lärare gick ut i klassrummet när hon var där. Ja. Vilket år var detta? Ungefär. Det var 50 år sedan. Ja. Hon var 9. Hon är 65 idag. Okej, det är inte länge sedan. Nej, hon är 65, hon lever fortfarande. Ja, shit. Så hon kan berätta om dessa historier rakt upp och ner. Liksom. Fan. Det är ganska kul. Så grejen är den att... hon var ju där. Hon blev ju hotad på vägen in. Det stod ju folkmassor på vägen in. Som de skulle hota henne på diverse. Mm. Hon åt inte skolmaten för de hotade med att de skulle förgifta henne till döds. Ja. Sådana saker. Och det är hon och den läraren som var de enda. Som liksom, men hon fortsatte. Ja. Hon gediget gick till skolan. Hon skulle liksom gå där. Och alla andra runt visade enbart hat. Vilken hjälte. Och som sagt, hon lever än idag. Ja. Och det är ju samma som folk från andra världskriget kanske också. Ja. Som fortfarande är vid liv och kan berätta. Ja, de det är inte många kvar där nu, men några. Så är det. De är väldigt få nu. Ja. De är väl, vad är de, 90-någonting nu snart. De riktigt... ska vi se här. Jag såg en video igår som spelades in 2016. Och där sa de att om du är 80 idag var du 10 när kriget slutade. Något i den stilen. Ja, precis. Så att det är 85 år. Ja, så det är några av dem som var 20 när kriget slutade. Ja. Så 85, 90, kanske upp mot 95 till och med, beroende på om du var soldat eller om du var officer. Ja. Eller liknande då. Så ja, nej, det är nog inte många kvar där. Så är det. Veteranerna blir färre och färre. Men nu är det ju veteranerna av andra krig som lyfts upp istället. Visst. Det finns alltid ett krig att få veteraner ifrån liksom. Det är absolut. Fan. För mycket sånt också, men så är det. Så det har vi stört oss på i veckan i alla fall. Det kan vi lugnt säga. Ja, uppenbarligen samma ämne båda två, för det är typ det som finns på sociala medier. Ja, det precis. Det är fan ingenting annat. Ja, jag stör mig på en sak i veckan, men det är en sak jag stört mig väldigt länge på. Och det är inte en debatt, ett
debattmissförstånd. Eller jag vill nästan reda ut det här med dig. För jag vet själv inte. Okej. Nej, men du vet whataboutism. Det är ju... Om det här skulle kunna hända liksom, eller om det här hade hänt så hade det här hänt. Och nej, så... men det är det här. Många på vänsterflanken anklagar alltid SD för att använda den argumentationstekniken. Amen du då, tekniken. Jaha, amen du då. Yeah. Okay. Och då vill jag bara reda ut en sak. För jag upplever inte alltid den som en amen du då teknik. Och så att här kommer jag faktiskt gå SD-are till försvar lite grann. Jag tror det sker ett missförstånd. När det är en sak som de diskuterar typ, ja men låt säga, bara ta något i höger. SD vill inte ha invandrare eller vill minska invandrare eller whatever. Mm. Och så säger, blir de anklagade för det? Och så säger de, ja, det vill vi inte. Nej. Och sen så säger de någonting dåligt som de andra har gjort. Ja. Och då vill jag mena på att de vill inte, för de har redan liksom sagt att ja, men jag kan inte säga amen du då, för amen du då utgår jag ifrån att det jag gjorde var dåligt. Jag tycker inte det jag tycker är dåligt, jag tycker Nej. Det är bra. Ja, så därför blir inte amen du då-argumentet ett amen du då. Argument. Nej, för amen, då har du gjort någonting sämre precis, än precis, mig tidigare. Utan då är det, jag tycker det här är bra, du tycker det är dåligt, det jag gjorde. Men sen har du en annan grej här som är det jag tycker. Fast du tycker det om en annan grej. Alltså så att det är snarare på att visa att man visar på ett hycklande. Yeah. Än amen du då. För amen du då utgår ju från att jag inte håller med mig själv. Nej, för då är det som, ja, men jag håller med, för det är som du säger där. Ja, men du, då är det samma ämne, ja. Men personen i andra änden måste gjort någonting sämre. Ja. Men du kan inte säga någonting sämre för grund av att du nämner ju någonting som är positivt. Nej, precis. Och det är den personen som då är på, ja men SDR, den här frågan. Mm. Han vill ju argumentera för att, jo, jag tycker det här är bra, du tycker det är dåligt. Men du tycker samma sak som jag i den frågan för att få den personen att ändra åsikt till min åsikt. Ja. Som att, jo men du får i alla fall vara konsekvent i vad du tycker. Jag tycker det här och det här som alla tycker är ont tycker jag är bra. Men jag står i alla fall för det. Istället, du står inte för det. Nej precis, istället för, ja men du då. Så liksom, ja men om du tänker så här eller fokuserar på det du har. Det här är biten av ditt parti. Ja. Om du lyfter fram och tänker kring mitt ämne nu på detta sättet. Ja. Fungerar det bättre då? Ett annat bättre exempel tror jag egentligen. Låt säga att SD var värre än de är och typ mätte skallar på folk och liksom körde rasbiologi rakt av. Liksom. Bara på stora torg i stan. Liksom. Låt säga, och då tycker de det är okej att göra det. De vill dela in folk i etniska grupper. Liksom. Nu rent för exemplets skull. Mm. Liksom. De står där, vill göra det, mäter skallar. Sen kommer en tjej från Vänsterpartiet eller liknande och bara du delar in folk i grupper och etniska grupper, det här går ju inte. Alla är lika värda, hejs fejs. Men sen har ju de sin identitetspolitik som är precis det. Delar upp folk i tävlingsförtryck. Eller förtryck, de tävlar ju i vem som är mest förtryckt. För det är ju den här intersektionaliteten liksom. Att, jo men jag är kvinna, svart och jude, då jävlar är jag förtryckt. Men jag som då... Ja, men jag ska erkänna här, det här är ju inte ett visuellt medium, men big news, jag är vit man. Jag ber om ursäkt för det, det är inte mitt fel. Ni får prata med mina föräldrar om det här. Men jag har ju aldrig sett det som min identitet, utan min identitet har ju alltid varit liksom hårdrockare, mjölkdrickare, liksom. Mer än ditt utseende och ditt fysiska. Allt annat. Men det är ju såklart för att jag inte utsätts för saker för de här vit man-grejerna, liksom. Det är så, det. Ja, precis. Så jag förstår det. Men det blir också väldigt konstigt att den ena grupperingen får inte dela in i grupper, men den andra får göra det. Ja. Oavsett om det är olika anledningar. Det är sjuka, för att det är det där med att hur öppen är man med saker. Ja. Säger vänstern detta rakt ut och de har skrivit ner det på papper, då kan de stå för det och tycka att, ja men absolut. Ja. Men om de då skulle gå ut på gatan och säga att, hur många kategorier tillhör du? Liksom? Ja, precis. Hur mycket förtryck? Ja men 75% förtryck på dig. Ja. Okej, men så skriver vi ner det och du hette och vad är ditt personnummer? Ja, då blir det ju en värderingsskala där också. Då hade nog andra partier gått in och bara, vad fan håller ni på med? Ja, varför gör ni detta uppe på torg? Liksom? Ja. Ni får inte dela in folk på detta sättet. Ja. Det här är inte okej. Så det är alla som gör det, alltså alla som har, som du säger, någonting himlande i bakgrunden. Ja. Nej,
inte okej. Okay. Nej. Så... vad den gäller, alltså om de hymlar om det och de tycker någonting som, ja men så här får du inte göra, men ni gör ju samma sak fast på bara ett annorlunda sätt. Ni har bara förfinat det eller lagt andra ord kring det. Liksom. Ja. Så om ni tycker vårt skallmätande är fel, hur kan ni då tycka att ert förtryckmätande är rätt? Ja. Så det är snarare en sån, inte amen du då, det är snarare en amen vi båda två, varför håller du inte med mig? Nej, precis. Ja, det är snarare vi det, pratar det. Om samma saker, fast på två olika sätt. Och då vill jag också understryka att whataboutism existerar. Det här är dock inte det. Nej, det är förklaringen till att försöka liksom. Att whataboutism inte är någonting som de faktiskt använder egentligen. Nej, de blir bara folk, beskyllda för det hela tiden. Folk tycker att de använder det. Ja. Det är ju det mest logiska att tänka, för de skyller det från sig. Det ser ut som whataboutism, men det är inte det. Nej. För det otränade ögat. Whataboutism, det är som du säger. Ja. Det de har sagt är något negativt för alla parter inblandade. Ja. Annars är det inte whataboutism. Nej, för jag menar, om jag tycker... Nej, precis. Jag menar, så det, behöver inte upprepa det. Nej. Nej. Så den har jag stört mig på. Kan jag förstå. Ja. Till stor del faktiskt. Det har stått mig några år. För det är alltid någon som kommer på den. Ja, men det dyker väl upp. Ja, men det är inte det min poäng var liksom. Du missar helt vad jag försöker säga här liksom. Ska vi se här. Men då finns det väl lite mer än att vi går in på veckans ämne. I want you to get mad. You know what really grinds my gears? You've got to say, I'm a human being. God damn it. My life has value. You know, we're living in a society. We're supposed to act in a civilized way. Fåglar. De jävla asen. Då är det alltså fåglar vi ska gå in på, och då har jag rätt mycket, eller jag har rent konkret har jag tre stycken anekdoter. Och sen har jag lite bara exempel och ja, sådär. Lite allmänt så. Lite allmänt på fåglar och lite sådär, slåss allmänt. Har du har konkreta exempel eller? Ja, alltså saken är den också, jag kan börja med att informera. Jag har alltid haft svårt för fåglar. Mm. Visst, det är inget vanligt husdjur, det är ingenting som jag har haft i mitt liv generellt sedan innan, förutom att de finns i naturen. Ja. Det har, alla har ju fåglar i sitt liv. Så du är inte opartisk? Jag har försökt bli det. För jag har faktiskt umgått väldigt mycket med en polare som hade en fågel. Och försökt verkligen liksom så här, lära mig om fåglarna, försöka försöka mig på fåglar som husdjur eller som djur rent allmänt. Ja, ja. Det gick inte. Den även bet mig, jag försökte verkligen hålla den sittandes och allting gjorde ont och det var vassa saker överallt och hur man än vred och vände på den flög in överallt. Nej! Fågeljävel. Och det sjuka i det här läget. Ägaren såklart, hon var ju lyrisk, hon älskade ju fågeln. Det var inga problem att hon hade bitmärken överallt, över hela kroppen i stort sett. Nej, men i alla fall på händerna. Det var ju, fågeln var fantastisk och det var awesome och det var mäktigt och alla de här sakerna. Och det gick inte. Jag försöker med de flesta djuren, jag gillar djur rent allmänt. Men varför det? De är inte människor. Nej, det är en bra poäng. De är i alla fall inte människor. Jag känner väl att det är en väldigt positiv egenskap i djur. Det är snarare en avsaknad av egenskap. Eller vänta. Nej, vänta lite nu. Nej, tvärtom. Vi stör oss som människor på den här podcasten. Så i det här fallet så får vi störa lite på djur också. Ja, visst. Men, så jag har försökt vara opartisk. Ingen går fri. Det är liksom inte, ingen går fri. Vi stör oss på allt och alla. Så jag har försökt. Men det har fan inte gått. Alltså fågeljävlarna, de bevisar hela tiden, försöker motbevisa mig att jag ska vara positiv till dem. Liksom. Det spelar ingen roll vilken art. Det är bara en enda art jag har sett hittills som kanske kunde vara något intressant. Och det är toucans. Ah! Har du sett, det är en kille på YouTube som Toucan TV. Exakt. Det är jättebra, jag gillar toucans. Men det är också den enda fågeln av vad det nu är, några hundratusen olika arter som finns här i världen. Ja. Eller om det är fler. Det är kanske är miljoner till och med. Vi har för få arter i Sverige. Det är har du sett när de photoshoppar bort näbbar på dem? Det har jag nu. De har inget, det är med typ bara näbb och hals. Näbb och hals och ögon. Ja. det är fågeln. Det ser skitfall ut. Ja. Men i stort sett alla andra fåglar. Jag har inte anekdoter om alla andra, men jag har anekdoter om i alla fall två eller tre. Vill du köra din första? Jag kan köra min första. Vi kan köra lite så här varannan. Ser här. Då har jag ett barnsminne här som är jäkligt, det är faktiskt väldigt roligt, men det är också satans fåglar alltså. När jag bara var en liten flicka så att säga, så var vi i Storbritannien
och bilade runt. Jag kan ha varit 10. Du kanske. Också? Det här också. Jag vet inte om jag var 10 eller vad. Där någonstans. Men vi var hela familjen. Ja, ja. Vi flög dit, hyrde en bil och sen... Eller Storbritannien. Vi var i England. England var vi. Som är en del av Storbritannien. Men i alla fall, då var vi en liten sån här, de har så här vackra små byar längs kusten som är så här fiskebyar och där man ebb och flod är väldigt tydligt och det är väldigt mysiga liksom. Så var vi där och skulle vi såklart käka fish and chips. Ja, för att man är ju turist liksom. Yep. Och jag kan ju störa mig på en, den första gången, för det här är flerfaldighet. Vi skulle köpa fish and chips va? Mm. En sån klassisk, du vet de har inlagda äggen på disken och allting liksom. Allting färdigt. Allting är... Okej. Fisken var slut. I fish and chips? Butiken. Så var fisken slut? Fisken var slut. Så att vi fick, okay. Vi fick chicken and chips istället. Så okay. Där kom fåglarna in och våldtog våra munnar istället för fiskarna. Så det är också fåglar, även döda friterade fåglar är fåglar. Det, ja, absolut. Det var en tanke jag inte ens hade haft innan, att du kunde vara kulinär. Nej, shit. Den här storyn handlar inte om som det är bara en sidebar. Okay. Så då köper vi det, och sen går vi runt där, vi går ut på piren, där är en hamn liksom. Mm. Så vi går ut där, har det trevligt, och innan vi går ut på piren så vi går liksom längs en smal gata, så ser man uppe på taken och på ledningar och på skorstenar och sådär. Du vet trutar, du vet hur de ser ut. Mm-hmm. De är i princip förvuxna fiskmåsar. De är stora som... De är skitstora. Alltså riktigt jävla stora. Ja, det är någonstans mellan en albatross och en fiskmås. Mm-hmm. Och albatrossen är då den fågeln som har störst vingspann i världen. För att ge lite... Är man 10 år gammal så är det ungefär lika som du är. Jag tror mest större. Eller koppen. Vindspannet är jävligt långt. Albatrossen är det. Ja, nu tänker jag på de förvuxna fiskmåsarna. Ja, okej. Precis. Okay. Nästan i din storlek. Ja, precis. Om du är 10, absolut. Absolut. Gigantiska, muskulösa också. Liksom stor jävla näbb. Men fan, ska du lyfta den kroppen och flyga med? Ja, alltså? Men, och fåglar är ju as. Ja. Eller inte alla. Eller alla fåglar är as. 99% av allt i världen är as. Ja, nej men jag tänkte... Det var ett dåligt försök till en ordvits. För jag tänkte på att det finns ju då jättemånga fåglar som faktiskt är asätare. Ja. Så det blir as bokstavligt talat. De flesta faktiskt. I alla fall. Så då är det arméer av de här som sitter och vad gör de? De övervakar maten. Ja, de bara... Så vi märker först några så här low passes över oss. För att sondera terrängen. Liksom. Det är spanarna det kommer först. Kommer in. Men vi tänker inte så mycket på det. Vi går vidare. Vi går bort från de här husen då, ut på piren. Men där är master, men vi tänker inte på det. Så där kan de också sitta. Mm. Så det går en längre och längre stund. Vi blir mer och mer avslappnade. Precis när vi har vänt tillbaka och kommer halvvägs tillbaka på den här piren. Så kommer det en charging jävla trut från ingenstans. Tar en pommes ur handen på min far. Alltså han är på väg mot munnen. Eller så är det så att han har den i handen och så står han och pratar om någonting. Yeah. Så han är liksom, han blir avbruten i sitt ätande och har den i handen. Och innan har vi ju då gått och liksom täckt dem med tidningspapper och sådär. Och nu håller han upp maten. Ja, nu håller han upp den liksom ståtligt i luften. Yeah. Och då kommer den jävla trutjävel, tar den med... jag vet inte om det är näbben eller klorna, men tar den jävla biten. Samtidigt så slår truten min farsa i pannan. Så med vänster vinge då? Med vingen. Så han gör en jävla manöver där han liksom tar den och liksom, ja, men som om man skulle axla någon. Liksom, puff! Liksom bara, pam! Rätt i huvudet. Så han, ögonbrynet spricker. Eller jag vet inte om det spricker, men det börjar blöda. Jag vet inte om det är något officiellt. Det heter när det verkligen spricker. Men det kanske är när skallbenet innanför spricker. Skitsamma, det händer inte. Men han börjar blöda rätt rejält i huvudet. Ja, så det var rätt dramatiskt. Och sen dess har jag hatat trutar och alltså måsfåglar, för liksom kategorin måsfåglar. Och sen hör man ju såklart, för jag inbillar mig att de låter precis likadant som fiskmåsar. Så att nu när jag minns tillbaka på det här liksom, så blir det ju den här jävla scenen där de så här små skattar liksom när de spanar på sig så här. Och sen så när de då dyker ner, slår vingen i fars huvud och sen vet när de då flyger därifrån så hör man så här in the distance.
Det är alla som sitter runt omkring också. De sitter och tittar på och bara... Precis. Så det är de här jävla förvuxna mutantmåsarna. Ja, nej. Så det var min första rantekdot. Real life experience with asshole experience. Och fy fan. Okay. Så där har man ju lärt sig vara lite mer vaksam. Det kan jag förstå, herre jävlar. Det var jävligt äventyrsfullt faktiskt. Yeah. Ja, när det, alltså, i så ung ålder så har jag nog egentligen bara en liten så små trauma. Fåglar har ju ett stort problem som alla insekter har också. Flyger de in i ett hus så just hittar det. De ju för fan inte dörrjäveln. Nej. Hur de än gör. Om de så dör på kuppen, så om de är 5 centimeter från dörren så hittar man dem inte. Och det vi fick in när jag var liten i vårt hus, så flög det in en sån. Och min far, han är riktigt, han gillar inte höjder, och han gillar inte liksom levande djur på det sättet som de flyger omkring. Nej, då ska han helst vara på tallriken liksom. Ja, nej, men lite så. Antingen på tallriken eller hålla sig fucking utomhus. Var inte mitt hus liksom. Så han fick ju lite panik. Morsan visste inte riktigt vad hon skulle göra, och jag var lite för ung. Ja, så det blev ett jävla hallabaloo där liksom. Och det här var ändå ganska liten fågel. Liksom ingenting av de större varianterna, inget, jag hade nog kunnat ha den i handen utan problem i dagsläget liksom. En ganska liten sak. Liksom. Men de är ju så jävla ättriga. Ja. Så den attackerade ju allt liksom. Inte för att den faktiskt fysiskt attackerade, utan bara för att den flög omkring. De blev förvirrade som fan. Ja, ja. Absolut. Och det blev ett jävla attackmönster, och det flög omkring överallt. Och den var ju i stort sett i alla rum. Och så skulle man försöka stänga till alla dörrarna så att de inte flög in någonstans. Så skulle man försöka öppna dörrarna. Hur fan ska vi göra det här? Hur ska vi göra detta? Och sen såklart, efter det. Om det var några år senare när jag faktiskt var i åldern att man liksom, jag kunde ta hand om sakerna. Så självklart, nu smiter vi in i nästa anekdot, eller den faktiska anekdoten. Då är det ju då en fågel som tar och fucking störtdyker in i ett fönster. Ja. Han stendör ju direkt. Det hände mig en gång. Alltså, jag vet inte, har du varit hemma hos mina föräldrar nu? Ja. Ja, du vet, man sitter och kollar på tv där, vi har stort ruta mot trädgården. En gång när jag bara såhär efter skolan, 3-4 på eftermiddagen, var liten, bara sitter och zappar, så bara hör man duns, ligger den fågeln ute. Den bara, ja, och där är en stor byggnad, det är så att den kan missta det där för himlen, inget reflekteras, jag tror markisen var ute. Det sitter ganska lågt. Ja, väldigt alltså, lågt, så det, jag vet inte. Nej, bland undrar jag också. Deprimerade där. Fåglar som är trött på livet. Självmordsbenägna fåglar. Ja, bara duns. Ja. Det som var det jobbiga med mitt då, med att den här fågeln dog, är ju att farsan kan inte ta den och morsan kan inte ta den. Så jag får ju gå ut med plastpåse och handskar och hämta denna döda fågel för att slänga den. Vänta, varför det? De kan inte ta den. De vill inte. Farsan, han är riktigt sådär rädd för döda djur. Han kan inte med och se det, han mår inte bra av det liksom. Och morsan är inte lika kymig, men hon ser gärna att om jag kan ta det så tar jag det liksom. Ja. Så från den dagen... Be a man! Ja, nej, men alltså halvt om halvt, men ändå lite så. I'm not a man, can you be a man? Ja, så gamla könsroller som kommer fram här. Ja, lite så faktiskt. Men i det läget också, då blev det ju från den dagen, så på grund av en fågelevel, så blev det ju min uppgift att ta hand om alla döda djur i min familj framöver. Mm. Vare sig det var en mus, vare sig det var en fågel, vare sig det var någonting annat. Så den fågeljäveln förstörde ju den biten för mig ganska hårt. Och jag manade upp och gjorde detta liksom. Och sen var det min uppgift. Har du blivit många sådana genom åren? I huset hade vi kanske 4 sådana incidenter totalt eller någonting. Det var ju under 18 år, så det är inte så jävla farligt. Men ändå liksom. Det jag ser framför mig är att första gången så du får den här distinktionen, så, eller den här rollen, så händer ingenting. Men sen ser jag framför mig, du vet så här, jag vet inte om du sett sen Dexter, men i någon säsong så är det någon sån här Animal Patrol guy-människa. Du vet, de har en sån här pickup truck, så har de keps och så har de sån här beige uniform med shorts och typ en hov. Och deras enda jobb är typ att skrapa upp roadkill på vägen. Yep. Typ så att de andra gångerna så bara, Isak, det är dags, så tar du fram en sån keps ur garderoben och går ut och liksom... Ta skrapan liksom. Ja, helvete! Goddammit, igen! Ja, nej, men det är alltså...
Det är också det liksom, jag tänkte väl inte så jättemycket på det liksom, men du, efter ett tag där syns man liksom, ja, detta djuret är ju dött och jag håller i det just med handen liksom. Och det var ju samma, det var ju även om de hade dött för x antal år sedan och farsan hittade typ skeletten av en fågel, var det också. Ja, men kan inte du plocka upp det liksom så här. Och då fick jag ju leta ben. Det var sånt jag fick, eller jag toftade in det. Alltså jag gillade så här djurskelett. Oh, när man såg det, när man såg en skalle av någonting. Skulle det behålla det? Liksom. Ja, men det var, jag hade en helt sån fågelskalle. Jag hade någon, nu är detta inte en fågel, det är en mus. Men våran katt hittade en mus, skadade den, så den blödde och sprang med blodiga fotspår genom i stort sett hela huset. Oh, det måste sett rätt så, alltså visst det är det, lite senare rätt coolt. Vi hade blodiga fotspår på våran vita skrivare. Oh. Det var en underlig tid, vi bara, vad fan är detta? Oh, vi såg inte vad som hade hänt innan vi såg oss med det. Det är design. Detalj. Tänk dig en helt så här clean, liksom, jag tänkte en vit laptop som ligger i ett väldigt designat hem. En Mac. Och så bara, ja, och så bara, i ena hörnet så är det fotspår som går in och så gör de kanske en liten spiral och sen kommer de ut någon annanstans. Som design feature, fan, jag ska snå inte det här, ni driftiga entreprenörer där ute. Det är lugnt, de hör inte detta innan du har hunnit kolla upp detta. Nej, och vi har ändå inga lyssnare, så det är lugnt. Nej, så det är lugnt. Ja. Det är ingen som lyssnar på oss ändå, så vi kan störa oss. Det är absolut ingen som lyssnar på oss. Och vi kan ge oss multimiljard idéer utan att de kommer snå dem. Absolut. Så för jag tänkte på det, när du tog in de här, eller du hade inte en sån här låda under sängen med såhär döda i, såhär, du vet en sån här... Den psykopatlådan. Ja, precis, den, exakt, den här, jag kommer bli seriemördare-lådan. Nej, jag fick inte blodad tand för att säga. Det var inte jag som mördade fåglarna. Ja, men det kanske var ett bra test från dina föräldrar att se om det här eskalerar till någonting eller inte. Så det är så här psykopattestet. Ta hand om de här döda djuren. Började stoppa upp dem och döda fler. De får det var psykvården som liksom så här, kan ni kolla om eran son kan göra detta liksom? Vi har sett tendenser där. Skulle ni kunna dubbelkolla? Ja, men det är väl fan, nej men psykvården det borde vara en sån här allmän pamflett som svenska myndigheter, för de har ju massa såna för sig så här. Men de hade ju en skandalpamflett för några år sedan. Gift med ett barn eller vad det var. Det handlar om barnet, minst den skandalen. Ja, innan de sa, hej vänta, det där är inte en annan kultur, det där är olagligt. fick jättemycket kritik för det, men de kunde ju haft en sån också liksom. Kolla om ditt barn har psykopat-pamflett som kommer ut ungefär när de är 7 liksom. Ja, men bara automatiskt. Ja, liksom, alla får den brevlådan. Som du orangea kuvertet liksom. Har du en sån i 7 års ålder? Skulle du vilja, det känns som en reklamfilm på TV på SVT, så liksom. Har du en son i 7 års ålder? Då har vi en blankett som du ska fylla i. Vänligen hör av dig till oss på vårdcentralen. Det är som de här väldigt specifika advokatreklamerna i USA. Har det här företaget, vad är det nu? Ja, men har du också blivit lurad av det här företaget som säljer hudvårdsprodukter? Ring 555-333, jag är din lokala advokat, punkt, eller whatever. Ja, och så är det bara, och så är det bara ett lokalt bolag i den staden. Ja, som gör bara den frågan. Som enbart den advokaten har hand om. Ja, det är som de skivade bröden från Folkhälsomyndigheten, eller vad hette de där på den tiden? Nu har jag nog missat någonting. Fast det här är ju nyhet från typ 50 år sedan eller? Ja, men 70-talet så tror jag det var en sån här rekommendation att man skulle äta typ 8 skivor bröd om dagen. Och då var det någon myndighet som kom. Jag vet inte, det borde ju varit Folkhälsomyndigheten, för det handlar om folkhälsa, alltså kost. Ja, det kan man hoppas. Det kan heta något annat eller om det var någon. Något av de statliga verken. Ja, de lägger ju ner och gör nya hela tiden. Ja, det också. De byter namn på dem också. Omorganisera inte det. Fan, jag kände att jag sprang iväg där. Avbröt jag eller du var klar med det? Nej, det var helt i sin ordning. Det var första anekdoten. Det var som vi började hatet med fåglar. Ja, för oss båda. Just det, ja. Ja, så okej, då tar vi din andra. Lite mer senare i livet, jag tror. Ja. Faktiskt när en av mina första år i den här lägenheten. Och då jag ser här att en av mina listade anekdoter här bara var hånskrattande måsar. Så jag fick in det i den första. Ja, du sköt dig själv lite i foten där. Okej, ja, men jag tänkte att det blev mer organiskt så. Ljudet måste man, när man nämner måsar så måste man göra ljudet. Ja, ja. Och sen när man gjort ljudet så har man ur systemet, så då är det okej. Exakt. Yes. I alla fall, jag har en
Isak, jag har en dålig nyhet. Jag stör mig på att jag är en barnmördare. Är du en barnmördare? Jag är en barnmördare. Okay. Jag ska berätta varför. Allt är duvornas fel. Allt är duvornas fel? Allt är duvornas fel. Så Mattli alltså? Mattli. Fånga duvan. Tecknade serien. Jaha! Där man ska jaga den stackars duvan, eller jaga duvan. Shit, den har jag missat. Har du missat den? Jag kanske... Den skrattande hunden Mattli. Shit. Som fnissar. Det är, du får men det får du, det är ändå lite åldersskillnad där. Ja, men det är inte så många år. Nej, okej. Okay, trots allt. Nej, det är en ganska välkänd person. Ja. Eller en karaktär. Ja, du vet, var det inte Disney var jag inte där. Ja, okej. Okay. Nej, okej. Okay. Riktigt så illa var det inte. Disney-prinsessa sa vi i början där. Så att, eller du sa bara liten prinsessa, eller var en liten flicka. Eller blev det Disney-prinsessa? När du var en liten... Jaha, när jag började anekdoten i början. Ja. Nej, det ska vara helt ärlig, var det faktiskt ett gammalt Austin Powers-skämt. Åh, fan! Alltså, jag har bara ett bibliotek som jag randomiserar. Du har sådana citatbibliotek som bara kommer som liksom, ja, det här passar jag låter typ det styra, liksom, okay. Samtalet styra. Vad passar, sen styrs det in. Nej, men det där okej, jag ska bara ta det snabbt så att jag går bort från barnmördare. Ja, barnmördare. Nej, men när Dr. Evil säger någonting stil med I haven't laughed this hard since I was a little girl i tvåan. När det är något roligt som händer. Blir alla väldigt förvirrade. Ja, precis. Ja, just det. Fair enough. Precis. Men i alla fall, barnmördare. Barnmördare. Jag tänker att jag har en dyster matta bakom det här. Ja. Det kommer jag ser målet över det tydligt. Ja. Det är så att när jag flyttade in här så ganska så snabbt kom jag på att jag skulle ha massa balkonglådor med massa grönsaker och skit. Ja. Och så andra året så det dyker upp pinnar i mina lådor som jag inte satt där. Vad fan är detta? Så jag började liksom så här putta ner dem på marken eller på gården. Det är inte mina pinnar, jag vill inte ha dem där. Sen upptäcker jag att det är duvor som kommer att lägga de här pinnarna där, för de bygger bo. De bygger bo. Okej. Ja. Och då är det ju så här att duvor bygger gärna bo på samma ställen alltid liksom. De hittar en bra plats och sen gör de det. Yes. Och jag var nyinflyttad så jag tänker att det är för säkert förra grannen som låtit dem göra detta. Eller något i den stilen. Ja, det är ju farligt. Eller om det var första gången. Det kan ha varit första gången. Mm. Men så till slut tröttnar jag. Eller om det är så att jag neglektar balkongen ett tag. Så att de hinner bygga det här boet. Eller om jag är borta. Jag kanske är borta över en lång helg. Jag var fortfarande aktiv i scouterna då. Så jag kanske var ledare någonstans. Ja, det räcker med typ 3-4 dygn. Ja, faktiskt. Så är de där. Och då är det ägg. Ja. För de tajmar det väldigt bra. Det är ju två stycken som bara köttar på för att bygga boet. Ja. Verkligen. Yes. Och sen är det så att jag kommer tillbaka. Där är ägg. Jag tänker, fan, jag måste göra något åt detta, men jag vet liksom inte vad jag ska göra. Och så det går ett tag. Mm. Och de blir mer och mer aggressiva, de beskyddar sitt bo liksom, och jag kan inte vara på balkongen. Som är på din balkong. Nej, precis. Och sen är det någon gång på sommaren som jag har fest. Och så blir det min balkong är frekvent använd på festen liksom. Såklart. Många rökare och sådär. Men det är ändå ingen som gör någonting mot duvorna. De får hållas. De typ är någon annanstans och vi låter dem vara. Men sen på småtimmarna när det bara är jag och några kvar. Alla är berusade. Jag kommer på vad jag ska göra. Jag puttar ner äggen. Ja, och det här är något jag fortfarande... Jag mår så jävla dåligt över det. Men jag hatar ju... Alltså jag har ju också... Jag har börjat se på duvor så som nazister ser på judar. Alltså, och det är mest för att jag ska inte baka upp rent mentalt här. För det där var riktigt hemskt. Flygande råttor. Det är det enda mentala man They har. Are vermin. Yeah. Det är så jag ser de på dem. Sprider sjukdom. Och det har jag sett nu också. Folk som har dem på balkongen skriver i sådana här forum på Facebook och sånt. Ska man ha det här? Kan man ha duvor? Gud vad trevligt, lite sällskap. Och då kommer tantmaffian där och nej, de har massa loppor som sätter sig i tapeterna. Och så här, de har någon specifik grej som sätter sig i lägenheten. Det måste vara tama duvor om du ska ha dem hemma. Precis, kommer de från det så, vilda, så att jag har ju fått vatten på min kvarn att de är verkligen råttor med vingar. Jag kanske sa råttor där av misstag innan också när jag skulle säga duvor. Skitsamma. Nej. Du höll det till duvor. Ja, jag höll mig till det. Jag ska ta flygande råttor. Alltså. Ja, men...
Så jag mördar äggen, det är kanske 3-4 stycken, vi har hård betong här nedanför så jag drämmer dem liksom, jag bor högst upp. Jag tar bort boet också. Boet. Ja. Och sen, jag har de försvann det året, men de har kommit tillbaka senare år. Alltså, de har upp till, testat igen liksom. Ja, 2 åren därpå. Oh, fan. Var de där och försökte igen. Men Nej. Då hann jag göra så att de inte hann bygga bordet. Nej, liksom. De såg det till att Ja, men du nämnde min saltbössa innan som vi har till insekter. Ja. Sista året de var här använde jag faktiskt den på dem också. Oh, fan. Och alltså, det är en saltbössa som inte ens kan... Den är till för att döda flugor. Den kan inte ens döda flugor. Så det blir typ bara att... Typ riktigt dålig. Jag kan tänka mig att det känns som att någon blåser väldigt kraftigt på vingarna. Typ, typ kastar saker på det liksom. Så, ja, så att det är ingenting som skadar dem. Men Nej. Det är irriterande. Så att den har jag använt också för att få bort fåglarna. Har de jävlarna slutat nu då? Ja, det har de. Just det. Och här kan jag också säga, kan jag faktiskt ge fåglar lite. Även om det här är största podcast så vill jag faktiskt ge fåglar lite. Fåglar som är av korp- och kråkvaritet. Alltså kråkfamiljen tror jag man kan säga. Eller om det är kråksläktet. Jag vet inte hur det är. Jag är ju botaniker så det är annorlunda hierarki. Korpar, kråkor, skator också. Ja, precis. Kajor, alla de är ju kråkfåglar. Jag har de senaste 3-4 åren dresserat dem att gilla min balkong. Matar dem med jordnötter. Jag gör samma läte så här. Jag gör det här. Så okay. Fort jag är i närheten av dem. Så att, och kråkfåglar är de enda fåglarna förutom typ papegojor som har ansiktsigenkänning. De kan just se vem jag är och komma ihåg och berätta för andra vem jag är. De behöver inte, alltså de har ett eget språk, de har såhär crow court och sånt. Jag vill inte gå in på det för mycket här för det här största podcast, men googla såhär crow court och sånt. Och, det var så en häftig sak, de dresserade, jag tror det var någonstans i Tyskland, dresserade de med såhär seed dispensaries som bara gav frön när de la dit cigarettfimpar. Så de dresserade såhär 20 korpar att göra det. Städa. Ja, och sen lärde de resten av stans korpar att göra samma sak. Ja. Så de fick så här en skräpfri miljö på med fåglarna. Så att just kråkfåglar, alltså det är så här, bara Black Lives Matter. Det är bra grejer. De är driftiga jäkla fåglar som är intelligenta. Och gör det mesta för mat. Precis. Och nu jämförde jag inte svarta med fåglar, jag jämförde fåglar med svarta, så att ni inte... Så nej, att precis. Det är ett klart skillnad. I detta läget är det någonting positivt. Precis, det är något positivt. Men så hatet gick så långt att du gick från att barnmördare blev tvingad att bli barnmördare, till och med för att de skulle tvunget ha sitt bo på din balkong. Ja, till att, så till att sluta se dem liksom. Ja, precis. Liksom, så att jag har blivit någon form av... ja, men jag är blöd. Men du kan ta, liksom, jag, du kan ta jag kan vinkla det till störse på också. För du gick så långt att du var tvungen att dränera och dominera dem psykiskt. Ja, verkligen. Så alltså, det är ju långa drag. För, det, så som jag tänkte, jag missade säga det innan, men det är ju krock och korpfåglar och de är ju rovfåglar tror jag, medan duvor är vad heter det? De är väl mer pack social. Ja, alltså man gör skillnad på inte tam och rov utan boskapsfåglar vill jag nästan säga, men det är fel. Nej, skitsamma. Vi är som sagt inte utbildade inom dessa två. Nej, jag minns bara att när vi lärde oss om beteendevetenskap i biologin i gymnasiet så hade vi sån här cutouts av fåglar och drog man det på ena hållet var det en rovfågel och drog man det på andra hållet. Det handlar om lång hals eller lång bak. Var sitter vingarna? Ja. Är de strömlinjeformade eller är de ankor? Okay. Så fet kropp, lång hals, vingarna är på kroppen. Det är liksom icke-rovfåglar. Så extremerna, örn och svan. Ja, precis. Det är de två formerna. Ja. Och där är ju krockor och sånt är ju då rovfåglar och duvor är mer feta långhalsar, även om det inte är så extremt. Så att jag tänker, har ju den ena här, kommer inte de andra. Och det har lyckats. Okay. Och det roliga är att det är samma fåglar. Jag måste alltså dressera mina fåglar i parken bort hos mig då. Alltså. Ja. För de uppenbarligen förstår de inte själva. Nej, men det är väldigt noga att det är rätt fåglar. Ja. Så svarta fåglar är svarta fåglar. Vi ska om det inte är en sotig mås.
De jävlarna kan dra åt helvete. Men jag kan faktiskt gå vidare med min då. Ja. För min nästa är också, jag vet inte om det är barnmord, men det var mord. Ja, ja. Det här var när jag övningskörde och började köra med körskola och sådär. Och då var det liksom kanske inte bara frågan utan även lite min körskolelärare som tvingade mig till detta. Det var inget som gjordes av vilje, utan det blev någonting jag blev tvingad till. För det var, jag var ute och körde, ja. Vi låg på en jättelång raksträcka, inga konstigheter liksom så här, om det var 70 eller 90 tror jag. Och vi blåste på, inga konstigheter, och sen var liksom, det landade en fågel, ja. En ganska liten sak framför oss liksom, inga konstigheter med det. Och då, min första tanke var, ska jag bromsa för den? Och jag frågade, men är väl ni körde och så ser ni långt fram då? Ja, liksom en bit bort. Ja. Eftersom det är så pass lång raksträcka så ser jag fågeln landa på vägen. Liksom. Jag hinner tänka tanken, jag hinner fråga min lärare liksom. Alltså ska jag bromsa? Nej. Fågeln har ingen prioritering i detta läget så sett. Den flyttar sig inte. Vad var det för fågel? Någonting av ett ganska litet slag. För det var precis att bilen slog i huvudet. För jag såg i backspelen att huvudet delades från kroppen. Oj! Fan, jag som tänkte föreslå. Du såg i backspegeln att det bara liksom lägger så. Och sen bara... Jag såg två separata huvudet. Delar. Men hur snabbt körde 90? Ja, det är 70 eller 90. Ja. Någonting sånt. Ja, så det var också en sån här... Men någon liten sparvaktig grej eller något? Ja, någonting åt det hållet. Liksom. Alltså någonting i storleken hand. Ingenting mindre än en skata. För skatan hade jag träffat med kofångaren snarare än något annat liksom. Och de flyger dessutom jävligt snabbt. Yeah. Det var också det mord. Det är jätteudda. Yeah. Men de flyger alltid iväg. Men det låter ju som precis... det låter ju som fönsterfåglarna. Ja. Yeah. Det är bara självmord. Självmordsbenägna fåglar. Suicide by a human. Ja, eller human thing. Ja, faktiskt. För det, och i det läget också så blev det ju den att... jag övningskörde ju. Ja. Så jag hade ju ingen erfarenhet av det. Jag visste inte hur jag skulle tänka eller vad jag skulle göra. Han var lyckte på axlarna. Ja, och han typ såhär, ingen prio på fåglar. Och så bara tänkte jag, kör jag vidare. Och kopplade huvudet på den jävla fågeln. Så var man tvingad till mord igen. Ja. Men sen... Vänta, igen? Nej, ja. Inte igen. Tvingad till att ta hand om mord igen. Vad döljer det var för, det var första mordet som fågeln som flög in i rutan. Ja, okej. Det var inte jag som mördade. Ta hand om självmord. Precis. Ja, jag tyckte jag hade ett scoop. Du hittade skelettet i garderoben. Nej. Wait. Den andra döda som jag fick ta hand om. Ja. I det här fallet var det jag som tog hand om mordet som jag körde bilen. Åh, gud. Och det finns två anekdoter. Det var även i äldre dagar när jag var iväg på event. Så hade vi en ganska stor lokal. Ja. Och då satt det x antal måsar. Mm. Och då är det perfekt när vi satte familjebyggar. Apropå fåglar. Nu filmar vi inte den här gången. Men, vi har en polare på balkongen. Ja, nu kom en kopp och jag har ett litet fågelbad. Det är den använder. Yep, och äter för fullt. Ja. Han har lyckats. Ja. De kommer att göra sådär även om jag är där ute. Men så får jag göra en hastig rörelse. Så flyger de iväg. Ja. De är inte tama. Nej, men de är på gränsen. Alltså förr gjorde de inte ens det. Ha. Satsade när jag var där. Så att jag har kommit en bit. Mitt mål med det här. Du vet hon Crazy Dove Lady i ensam hemma-filmerna som är i Central Park. Ja. Jag vill bli Kirsebergs motsvarighet till det, men med kajor. Jag tänkte att du skulle bli Oden först. Jo, men det är ju typ det. alltså bryter du duvorna mot kajor så är det ju typ Oden. Ja, faktiskt. Ja, men då har vi livebevis för att det funkar. Ja, vad fett. Coolt. Ja. Men det andra då, alla de här fåglarna bygger bo, det är fiskmåsar överallt, de har massa ungar som precis har börjat lära sig gå och diverse. Självklart är det en av de jävlarna som ska hoppa ner och landa bland oss. Ja. Och så fort en sån unge... Var är vi nu? Jag är på event. Ja, just det, event. Ja, jag är på event, vi ska bygga event, vi är utomhus, de röker och vi bara liksom så här chillar utomhus. Och så hoppade ner en sån unge och landade såklart på marken och är precis i närheten av oss. Efter det så kommer ungen aldrig att bli hämtad av mamman igen. Nej, den är förlorad. Den är förlorad. Ja.
Så det enda alternativet är ju såklart att antingen så får ju den dö själv, eller ja, så får någon döda den. Ja, eller om man tar in och räddar den, finns ju den personen också. Det finns den personen. Det är ju rätt stor YouTube-trend. På detta eventet så hade vi inte sådana personer. Nej, det kan tänka. Så jag fick se live när någon plockade upp den här och bröt nacken på den. Ooh. Så det här med att djuren bara överger sina ungar i det läget får ju lite av en negativ effekt på mig också, känner jag. Det är inte riktigt okej alltså. Det får man faktiskt att komma ihåg en grej. Det här är inget som hänt mig, utan det har hänt en kompis farsa. Och jag tänker inte nämna några namn, för de bor väldigt nära här. Och jag tror att farsan kan vara rätt aggressiv efter några öl. Men han jobbar, jag tror han jobbar med bilförsäljning, och han, min kompis då, han sommarjobbade där, eller om han fick jobb där av sin farsa, det kanske var hans jobb. Och så har de ett speciellt tak där det byggs jättemånga bon. Det är liksom ett tak över typ en matsal, så det är ett lågt tak där det är liksom en våning ner till marken. Ganska platt också. Ja, precis. Och alla de, jag vet inte om det är måsar eller duvor, men de har ju en massa bilar parkerade. Så de underhåller sig med att bajsa på alla deras bilar. De ska sälja bilar, så det är ett problem. Och då är det någonting med att de har någon firmafest, grillning, eftermiddag, grej, efter jobb, grej. Och massa, då är det han här passan som efter jobb, eller efter några öl då förmodligen, jag kan bara spekulera. Han kommer ut, för man kan gå ut på det här taket via någon, det kanske är att de har någon uteplats där. En gång där. Ja, det är ju ett rätt stort komplex, det är en bilfirma liksom. Ja, men de måste ju reparationer och liknande. Ja, där precis. Vägen, så kanske garaget eller någonting. Går ut där och börjar systematiskt bara plocka upp ägg. Och liksom tar på och gör alla. Och han gör det så här som att, haha, titta på mig, ball guy, haha, livar upp stämningen. Sjuk i huvudet. Alltså, och min kompis då skäms som fan, och sedan en kollega som bara, alltså sluta. Det blir sådär, det blir en grej pinsam liksom. Fyllegrej på jobb där de bara så mördar massa fåglar. Och vi stör oss på fåglar, så att och jag kan ju förstå det hela, men det är bara the optics där. Alltså, vi kan där störa oss på fåglar och vi kan gå ifrån genocide. Ja, precis. Alltså, det är en sak. Massmord liksom. Ja, men det är liksom en sak. Jag hatar getingar och uttrycker ibland att jag hade helst sett att de inte existerar. Men de är en del av ekosystemet. Ekosystemet hade tagit jättemycket stryk och de hade försvunnit. Så, ja, nej, så att det är samma där. De kan vara här, bara inte in my face. Får vi hata dem så länge vi och de överlever? Ja. Okej. Okay. Ja, det är ju därför. Det är det här, alltså vi vill ju förlösa, alltså vi får in lite på poddens ämne, eller så här, mission statement också. Det är ju faktiskt så att vi ska ju vara vi ska förlösa er knutna näve här. Och det är ju, om de inte finns att vara arga på, har vi inget att förlösa heller. Så att allt vi hatar vill vi ska fortsätta existera. Vi vill ju detta, så att säga. Ja, men vi kan inte hata om det inte existerar. Nej, det är precis som polisen hade inte existerat om inte hade existerat brott. Så egentligen måste vi ha brott, liksom. Det är the circle of life. The evolution of podcasts. Det är som Mr. Hankey säger, there's poop in everything. Yep. Correct. Precis. Mr. Hankey hade rätt. Ja, han hade rätt. Ja, exakt. Han är inte död in kanon. Nej, det är inte. Nej, det är inte. För jag som är förvirrade så gick vi in på South Park lite lättare. Ja, vi flikar in med diverse ämnen om vi säger så. Det är fri association här. Absolut. Men ja, så det är därför vi hatar, så att säga. Och det är därför det är okej. Hade du något mer på veckans ämne, Isak? Jag har oändligt med mig klart när det kommer till podden. Nej, behöver vi kan göra. Ta en till och se om du har för jag är nog rätt klar. Jag kanske kommer på någon beroende på vad du säger. Apropå fiskmås redan då. För det är två stycken fiskmås omgångar som har varit så här riktigt jävla, kan de bara dra åt helvete verkligen. På jobbet så har vi en gigantisk, fin asfalterad parkering. Bara en jättestor sak liksom. Ligger ju såklart centralt, vilket gör att det är nära hamn, vilket gör att det är nära fiskmåsar. Så de jävlarna bestämmer sig för att bygga bon på parkeringen. Vadå, på mark? Alltså, på marken. Mellan fucking bilar och nära staket och skit.
Vilket jag troligen är det absolut sämsta beslutet att bygga eller bilda en familj på någon. Jag tror det känns bergslutning för dem. Alltså någonting allt. Måste det ju vara som tilltalar dem. För det finns ingen logisk anledning. Nej, rent rovdjursmässigt är det ju dumt i huvudet. Så in i helvete på alla sätt och vis. Så det är därför jag ifrågasätter detta något. Ja, men ingen har väl någonsin anklagat fåglar för att vara smart. Eller jag gjorde det precis med kajor. Vissa. Det finns undantag från regeln. Men regeln är att de är dumma. Ja. I detta läget då, så när man ska gå till bilen så finns det ju såklart unga som går in på parkeringen och latchar runt för att de har blivit nyfödda och de springer omkring. Och då kommer föräldrarna och dyker mot alla som ska till parkeringen. Ja. Så jag har ju fått diverse sådana fåglar kommande som man ska gå till parkeringen. Och så kommer de stött dyker liksom. Ska attackera mig och bilen. Och jag, de är som missiler. Ja, ja. Helvete, det är ren galenskap. Det är riktigt jävla läskigt alltså. För det, jag såg ju dessutom ungen så jag visste att, vad är mamman? Det är första tanken man får liksom. Man ser den här lilla, halvhjälplösa, gråa jäveln som inte riktigt är vit än, som staplar omkring den. Och så tittar man upp i luften och liksom, vad är föräldrarna? Liksom, är det den här i Jurassic Park när man har Tyrannosaurus Rex-ungen och så bara, var är mamman? Yeah, det... Och så bara ser man i vattnet så här, dum, det börjar röra sig, och helvete, yeah, det är samma grej. På väg liksom. Oh, ja, det är lite som man springer nära en björns ungar också. Yeah. Det blir samma, björnmamma blir helt jävla rabiat. Som tur var så kan inte björnar flyga, och det kan inte T-rexa heller. Men måsar kan det! T-rexa, och de för den delen utrotade, 65 miljoner också. Någonting sånt. Men och i det läget också extra mycket bajs överallt såklart, både ungar och föräldrar, både på bilar och annat. Och där kommer vi in på den andra anekdoten som är lackade bilar, vilket alla är, och fågelbajs. Ja. Vilket fågelbajs det än är. Det fräter billack så in i vassen. Får du inte bort det i stort sett när det landar, så måste du ta bort det inom några dagar, för det är sönder bilen. Det, jag förstår inte hur de... Det är bara att du sa det, för jag visste inte... Nu när du nämner det så låter det ju väldigt självklart. Men jag visste inte att det frätte på lacken. För jag har alltid varit väldigt oförsiktig med min egen bil och aldrig tänkt på det. Jag är så här, ja men då ska jag behöva tvätta den hela tiden. Alltså, varannat år är väl okej? Nej, men det blir ofta. För där jag ställer bilen i villområdet här bredvid är där ett... Jag gillar att stå i skugga, så det är ett träd jag gärna står under. Och det är ju där fåglarna sitter och bajsar. Såklart. Så att jag blir extra utsatt, liksom. Jämligt. Ja, men snart får man inte parkera där längre, så jag måste skaffa sån datumparkering eller faktisk parkering. Oh, fan, det här skulle jag ha tagit upp i början när vi hade småprat och störde oss på i veckan. Fan, min hyra kommer att höjas rätt rejält. Det här stambitet som jag nämnde innan kanske. Aj, fan. Kommer att höja dem kanske 400 spänn, men sen blir det att jag måste ha en parkering också. För det är Malmö stad, och det blir 500 spänn till liksom. 500 spänn? Ja, något sånt. Kanske mellan 200 till 500 spänn. Men det kommer jag ändå betalar bli... 150 spänn för min parkering. Okej, okay. Ja, du bor i närheten. Ja, ja, okej, okay, då kanske det inte är så farligt. Jag hoppas in det lite. Okej, okay, de jag har snackat med bor så här lite längre in i stan. Typ mot Värnamo. Ja, men det kan jag tänka mig. Okay. Mitt i stan och okay. Så. Men i alla fall, så det är så här. Helt grejer jag överhuvudtaget inte har någon kontroll över. Gör att jag får höjd hyra. Men de höjer inte hyran officiellt. Jag får ut en stambytesgrejen. Ja, men sen det... är det här en byggnad som byggdes på 50- eller 60-talet. Ja. Jag kan ju tycka att byggnaden är betalad. Mm. Så all framtida maintenance ska väl ingå i hyran som varit under de här, så här 70 åren sedan byggnaden byggdes. Har de inte sparat pengar för att göra reparationer? Precis. Ska de inte göra reparationer? Liksom, ska ett stambyte gå på mig som hyresgäst som en sån engångs... Eller inte engångs, det blir en hyreshöjning. En rejäl, ja. Liksom. Ja, det blir en hyreshöjning. Det är ganska mycket år per år. Ja, precis. Liksom. Och visst, jag har nyligen fått löneförhöjning. Så att för mig är det inte så liksom... Men man vill ju ändå spara pengar. Man vill ändå, vad fan, om man 400 spänn hit och dit. Jag tänker på den ensamstående mamman som bor här som har tre barn och liksom, vad ska hon göra? 400 spänn och så här är butiksbiträde. Liksom. Ja. Ja, det är marginalerna som försvinner där. Absolut. Så det är fan, det kan störa mig så fan. Och då inte mest för min skull utan alla andra. För det händer, de ska göra det med alla byggnader i hela området. Fan. You're next. Eller vänta, bor du i MKB? HSB. Okej, då kanske det inte är din byggnad. Men det är lugnt, de har bytt alla våra elcentraler precis. Okej. Okay.
Och det är ju positivt, ja. Så det kan inte störa mig på. Var du klar med den torrfesten? Jag har som sagt oändligt, ja. Men vi kan sluta med fagelbajs. Ja. Så kan vi ha det sagt. Liksom. Ja, fan. Absolut. Fåglar och det de bajsar ut. Ja. Då ska vi se här. Då kan vi antingen ta nyheterna eller jag har en liten... Jag ska testa ett nytt segment som heter... Eller jag har inte döpt riktigt, men Who wish I would wish to be? Eller något i den stilen. Who wishes us to be? Ja, precis. Yeah. Det är nämligen så att jag har lagt märke till att det är så att på Facebook så känner de ju dig. Eller de säger, de tror att de gör det. Alla vet vem du är. Precis. Alla de stora bolagen. Allt det du gillar och allting gör en profil över dig. Och det är det de sen väljer när de ska sälja grejer. Så kan de rikta in olika... kampanjer specifikt mot en 30-åring som gillar det här och det här och det här. Liksom. Precis, exakt. Så det är så det funkar. Det är smidigt. Så det är egentligen inte farligare än så. Men, nu kommer vi till det roliga här. Wish gör reklam på Facebook. Och det är så, alltid så jäkla kul vad det är de föreslår. För då är det de tror att jag vill ha. Så då har de en bild av vem jag är. Så hela segmentet går ut på att vi ska måla upp en bild. Vem är jag enligt Wish? Och vi kan ta båda två eller bara en av oss. Men det blir en sån här, du vet, viskleken eller improvisation kan man säga. Du vet, när nästa person hela tiden ska säga ett nytt ord för att bilda en story. Så det kommer bli det, men det är ingen person som behöver, utan den väljer åt oss. Så jag kan ta allting liksom. Jag ska bara anledningen till att jag fortsätter prata är för att jag scrollar här, jag hittar inte. De har blivit lite bättre på att gömma den typen av reklam här. Faktiskt. Det kommer komma. Ja, det kommer komma. Jag kan faktiskt berätta lite om hur någonting jag söker på. För jag sitter på, jag är inte inloggad på någonting på jobbet så att säga. Men jag gjorde en snabb sökning på en produkt. Och sen gick jag in på YouTube och så kollade upp ett klipp. Och då fanns ju den sökningen med där direkt under. Mm-hmm. Som första reklamen som dök upp liksom. Oh, läskigt. Och då är jag ändå inte inloggad, utan då är det bara jag som använder Google och använder deras sökfunktioner liksom. Men tänk den gången det inte bara är du och du har sökt efter något pinsamt. Ja, det... ja. Mm. Man ska inte göra det på öppna nätverk. Nej. Det slutar oftast jättedåligt. Ja. Så att här är egentligen flertalet grejer vi egentligen då stör oss på. Det är att de spionerar på oss från början, men det är också att de inte gör det ordentligt, för det är så jävla fel allting. Nej, de använder bara den datan de får. Och om den datan då är en enda sökning, så är det första som, om det finns på Wish, vilket det troligen gör. Jo, men nu pratar jag om segmentet största allmänhet, för det är ju Facebook som jag använt i åratal. De ska ändå känna mig. Ja, du tänker att de borde ha nog med data för att bygga upp en rätt bild av rätt dig bild, som så person. Så de kan inte ens göra det de gör rätt. De är liksom värdelösa på det. Yeah. Eller så känner de mig bättre än vad jag gör. Och jag är egentligen väldigt, väldigt sjuk. Men gud. Det bästa i detta läget är att eftersom han har sagt detta högt nu, så kommer inte Wishlegram dyka upp på hemsidan överhuvudtaget. Ja, precis. Oh, shit. Det är alltid en garanti i dessa lägen. Ja, oh, men fan vad jag får skrolla här. Enligt Wish så gillar jag diamanter för 59 000. Nej, du gick in på appen där. Nej. Jag gjorde bara en sökning Wish och shopping. Så får den se allting som den anser jag borde vara intresserad av. Ah. Kan man tycka med den datan den har av mig. Okej, jag tänkte på den reklamen som kom upp i flödet. Ja, den är ju den vanligaste. Men eftersom inte den dyker upp så tänkte jag gå bakvägen och kolla läget lite snabbt. Men kolla där lite så underhåll dem. Som det ser ut nu så är jag en person som älskar väldigt dyr, väldigt dyra stenar, bokstavligt talat stenar, badminton, diamantringar och vakuumförpackade pärlor. Jag vet inte vad den här typen av person är, om det är en väldigt ytlig människa. Vakuumförpackade, jag sa det innan, vakuumförpackade. Ja, alltså... Freshwater Vacuum Pack Oysters Wish Pärlor. Så det är alltså vad de kallar för Wish Pärlor i detta läget. Det här var extremt. Gjorda av plast. Ja, verkligen. Men det är mycket parfym tydligen. Så det, jag luktar tydligen väldigt illa.
Använder du någonsin parfym? Inte parfym, men det kanske är det där. Ja, använd parfym. Vi vet att du inte använder det. Nej, precis. Det är så här, du luktar illa, vänligen. Du är en potentiell helt ny kund till en helt ny marknad. Alldeles för mycket parfym. Jag tycker inte detta är okej. Okay. Ja. fy fan. Så en pärlanvändande parfymbög som... Jag gillar tydligen dessutom, jag får väldigt mycket BH-ar. BH-ar, ja. Och jag har lite jeans, några dåliga plånboksfodral till, iPhone. Är det, du har inte ens iPhone? Nej, det gillar vi inte. Nej. Det är lite förolämpande faktiskt, varför ger de dig den? Den gillar vi inte. Nej. Fy fan. Men annars så är det lite... iPhone 11 ska, nej, det är bara iPhone. Jag ska tydligen ha en iPhone. Det tänker jag aldrig någonsin skaffa mig. Jag har den i jobbet, det räcker. Det är nog liksom, det är fan mer än vad det behövs. Jag jobbar med alldeles mycket. Men det är tydligen, jag ska ha en iPhone, jag ska ha mycket bling-bling, för det är mycket halsband, det är mycket ringar. Och allting är såklart 57 000 från diverse ställen. Jag är nere på sida 4. Först här kommer det saker som är böcker och saker som kanske kan vara intressant faktiskt. Precis, liksom. Som är mer av en person och inte bara en ytlig faktor. Jag gick in på appen nu och det var rätt kul, men jag tänkte om jag går in på appen och sen går tillbaka till Facebook, kanske de så här och börjar prata med varandra. Det gör de. För det är den som är på Facebook som brukar vara mest bizarr. Faktiskt, de gör ju reklam, alltså du kan ju få en sån sjukt skum reklam på Facebook ibland, så man blir helt förvånad över att varför och hur. Vem är det som har varit på min dator och sökt om någonting? Ja, verkligen. Vem är det som har hittat den här informationen om mig? Okej, nu är vi tillbaka här. Det är så att som ni hörde för kanske 2 sekunder sedan, 5 sekunder sedan, jag vet inte, det var lite på när jag klippte, så skulle vi göra ett Wish-segment där vi skulle basera... vi skulle måla upp en gärningamannaprofil baserat på vad Wish tror att jag är, eller vem jag är, då baserat på algoritmerna de tagit in och sen försöker sälja till mig. Så det som alltid kommer, men just idag av någon jävla anledning så kom det inte. Av någon anledning så är Facebook, som jag stör mig i största allmänhet på i största allmänhet, kan inte ens prata ordentligt, så uppjagad jag är. Så verkar som att det kanske är tidsbaserat, eller så lyssnar de på mig och vill liksom göra det här personligt. Nu när vi behöver det så tar de aktivt bort den jävla reklamen. Så att den där Zuckerberg-fittan kan faktiskt dra åt helvete, för han förstör hela vårt segment. Men för er skull, kära lyssnare, så ska vi göra det ändå. Vi går in på Wish-appen, men då måste vi vara lite mer selektiva för att det ska bli roligare. Så att jag går in där nu och så gör vi segmentet nu istället. Vad är då första alternativet som du är som person? Shit, det är Piquet, eller Hansen Piquet-tröjor. Alltså... Ja, alla vet om piquet-tröja är. Du ser lite träningsarbetsmässigt ut. Typ. Ja, eller så här, jag tänker speedway nästan. Och jag håller ju, jag är verkligen... Ja. Så den här, de tror att jag är motorintresserad. Och snål, för att det är Wish. Kombination som är lite udda. Ja, precis. De kostar 85 kronor. Nej, 87 kronor. Sen efter det så har vi, jag vet inte ens vad det här är. Jag måste trycka på det, jag ska bara se. DC 12 volt electric fuel oil derv transfer pump vehicle truck någonting. Så att det var någon form av pump. Bilintresserad alltså? Nej, absolut inte. Jag vet inte var den kommer från. Sen är här någon form av diskolampa. Och för de som känner mig så har jag inte dansat offentligt sen jag gick i typ mellanstadiet. Så jag dansar inte, så jag vet inte vad den är. Skumt. Det är för mycket traumatiska minnen, så jag dansar inte. Och sen är det en sån här, vad är det? Är det en sån här tomboy-topp för att platta till brösten? Det ser ut så. Inte för att jag behöver det. Jag ska ha lite tips, men det är lite muskler där också. Jag har faktiskt gått ner, så jag behöver inte trycka till mig rätt utan. Du jobbar ju utomhus och skog och grejer. Precis. Så det är, ja. Men speedway, oljepumpande diskodrottning som behöver platta till pattarna. Undrar om den tror att jag är tjej. Det är en bra fråga. Sen har vi, här är lite fiskegrejer i största allmänhet, och det får jag faktiskt ge den.
Fysik grejer, ja. Okej. Okay. Det har jag säkert sagt. Det kan passa in. Ja, det kan passa in. Ja, ja. Lite grejer. Men sen så kommer det så här, oh, vad är det här? Oh, det här är intressant. För den här, här står inte vad det är, vi får gå på bilden. Ja, oh, det är ett segment i segmentet. Vad är det här? Vad är det de egentligen säljer? Ja, vad är det egentligen de säljer? För det är en bild på någon form av bakdel med underkläder på. Så står det 3D. Så det kan antingen vara underkläderna eller bakdelen de säljer, tänker jag. Ja, faktiskt. Ja. Det kan vara hela... Eller hela paketet. Ja. Så vi ska se vad det här är. Det här är jätteroligt. Oh, får vara 172 kronor, vill du tillägga också. Okej. Okay. Ska vi se här. Real 3D High Quality Silicon Doll Feeling... Toy Man Healthy Life står det. Så okay. Ja, de vill att jag ska hålla mig hälsosam. Det står ju här. Toy Man Healthy Life. Det låter ju bara positiva absolut. Saker. Absolut. 179 liksom. Kronor. Ja, yeah, silikon. Lättvärt. Precis. Och sen Real 3D High Quality. Ja, vad annars? Det är inte som att man får hem klart det på riktigt. Du kanske får den utskriven på papper. Ja, ja okej. Okay, det kan ju vara så. Jag vet inte vad de skulle kunna syfta på med Real annars. Nej. Vi ska se om underkläderna ingår. Eller om det bara är en exempelbild. Här är lite fler bilder. Det är samma bild om och med. Ja, nästa bild här så är inte underkläderna med. Den ser faktiskt rätt kass ut. Den är väldigt vit. Ser ut som typ frigolit nästan. Väldigt fin frigolit. Ja, faktiskt. Eller på något sätt. Någon form av skum, modellskum eller någonting. Bara gjuten lite halvt i silikon eller någonting. Ja. Okej. Okay. Då ska vi se, ja det är intressant, intressant. Och då vill jag absolut inte sexleksak shama någon. Det är bara intressant att du fick den. Ja, det var intressant att jag fick den. Ja, precis. här är mer. nu får jag vara lite selektiv här, jag kan säga några snabba. Små bananträd vill den sälja till mig. Och jag har faktiskt ett bananträd i mitt sovrum. Så där fick jag faktiskt rätt. Lite poäng där. Det här är dock någon fake guy tror jag. Ja. Sen lite små dockor, någon hoodie med Harley Quinn på. Växtlampor, och växtlampor köper jag. Det har jag faktiskt köpt på Wish, så att det får jag se. Okay. Men sen, det här stämmer inte alls in. Här är också en sån här... Auto suck oral sex toy. Kommer in här. Så jävla ball. Intelligent heated USB charging auto suck waterproof. Okej. Okay. Den kan göra kaffe också. Nej. sekundär dammsugare egentligen. Det ser rätt så läskigt ut. Jag tror faktiskt inte jag hade velat testa den. Det är intressant. Okej. Okay. Man vet ju alla vad som försgår där inne. Så får den så är det någon fjäder som lossnar och så kommer det något vasst och så nej, blir den kapad den. Ja, så ja, det är väldigt intressant. Nya lakan vill den att jag ska ha, undrar varför. Efter är det efter alla sex saker. Ja, precis. Efter. Ja, eller är det oljepumpen? Har du den i sovrummet så ja. Ja, ja, som man har. As one does. Sen covid-19-mask vill jag ju såklart sälja till. Men, yeah, det är faktiskt fler sexleksaker. Det är, är det nu du har kommit förbi din profil och kommit in på sexleksaker? Ja, precis. Här är en penispump. Den behöver inte gå in på jättemycket. Alla vet hur en sån ser ut. Sen är det en sån här, det är en sån upplåsbar. Alltså som bara är... Det här är den sämsta av de sämsta. Den liksom. Absolut billigaste varianten av en sexleksak. Och då är den inte hudfärgad. Nej, eller vad ska jag säga, kaukasfärgad. Hudfärg. Så ja, det. Utan den är helt genomskinlig. Så du kan alltså se din kuk genom hela grejen. Smart. Här är recension. Great bargain as described on picture. 5 stjärnor. Sean... Från Storbritannien, 3 månader sedan. Okej. Ja, imponerande att man lämnar en recension. Jag ska se om jag har fler recensioner, det är väl lite kul. Gets the job done. Some deflates a bit with use. Vänta, some deflates a bit with use. Det betyder att han har flera stycken. Some eller deflates. Testat vissa stycken i så fall. Ja. Det var Maxwell för 14 dagar sedan i USA som gav den recensionen. Okay. 4 stjärnor bara. Okay, han köpte 4 stycken. Ja, jag tänker. Precis. Han köpte 5, en funkar inte. Ja, en funkar inte. Fyra stjärnor. Sen sa Marvin, det här var nästan lite roligare. This was a little bit too loose, not suitable, not happy with it. Han gav också 4 stjärnor.
Marvel inte amerikaner. Nöjd med den. Nej, men ändå fyra. Gav han fyra. Okay. Kanske kom snabbt. Han. Eller inte alls. Inte produkterna. Så han var nöjd. Ja. Han gav recensionen precis efter. Skit nu. Ja. Sen så här, Ahmed, 5 stjärnor. Excellent. Pierre från Frankrike säger Jabin Merci, som jag inte alls vet vad betyder. Kan du franska? Tack på slutet i alla fall. Ja, det kan, men, nej, du har inte läst franska. Nej, det han säger något på franska. Jag läste tyska. Jag tror inte ens jag uttalade rätt. Troligen inte. Nej, men det är franska. Sen har vi en brasilianare. Oh, det här var en lång en. This is great and it's gonna help me on my quarantine, hahaha. I've used already and it feels great. Okej. Nice. Ja, men det är bara med... Oh, men du! Jättekost. Det kanske är det. Jag kanske kom på det nu. Varför jag får så många sexlig saker. Det är karantänen kanske. För att det är vanligare då? Ja, eller det, har blivit mycket mer vanligare nu. Ja, absolut. Och jag kan ändå tro att det gör att vissa kopar bättre. Jag ska säga här också om här är något liksom inte sexlig saker men också roligt. Om det finns det. Vi har ändå en motorintresserad tomboy som kan platta till brösten. Ja, men som vill ha jättemycket sexliga saker. Alltså om man jämför alla. Så här, det är så här, en plånbok, en växtläslampa, 10 sexliga saker. Det är liksom, det är sånt så här. När jag skålar. Halten är ganska ja, verkligen. Lite stativ och sånt, det kan jag fatta för jag håller på med filmning och sånt. Men sen har vi sminklampor. Okay. Så jag kanske en drag queen kanske. Ja. Väldigt mycket så tights, alltså yoga pants, såna som, ja men du vet, det är många Instagram modeller som använder yoga pants bara för att det är det mest närmaste naken vi kommer utan att behöva censurera. Yep. Och ni som säger att det är för andra anledningar, ni ljuger för er själva och världen, det är därför de finns. Nej men så är det ju, det vet ju alla. Alltså, ja, absolut. Det behöver jag inte att ens... Att gå publik, det är de är väldigt jag behöver inte ens åberopa vår disclaimer, så är det. Nej. Det är liksom sex säljer. Och stora... Ja, det är en sanning om något. Ja, och jag menar, låten Big Butts existerar. Den här Big Butts, I like Big Butts and I cannot lie. Nej, den. Yes. Vad bitar det blev helt plötsligt. Men det är vi. Ja, det ska vi se. Det är mycket så här, du vet, små collectibles. Med så här, ja, men så typ så här. Dockor och... Ja, dockor så här. Het manga-tjej med svärd. Drak-grej. Kaststjärnor. Mycket kaststjärnor. En Spindelmannen-dräkt. Det är faktiskt... Det hade jag... Hade jag varit lite yngre hade jag köpt det. och hade jag varit lite mer fit liksom. Ja. Man behöver en speciell kroppstyp för att kunna rock that Spiderman suit. Det är lite spandex ändå. Ja, men det är precis som sex säljer som sagt. Och det är för alla kön liksom. Min bula blir tydligare deras bakdel. Så att säga. Fler sexliga saker, fina läderskor för bara 300 spänn. Jag tror de ljuger. Jag tror också de ljuger. Ja, det är antingen att det är dyrare eller på den. Det är typ en 2000 kronor för lite. Ja, fina. Undrar om min bror varit här, han gillar sådana. Ja. Sen artroshandskar, och det säger jag faktiskt för det stämmer, jag har faktiskt köpt sådana. Ja. De funkar jättebra, jag rekommenderar dem. Okej, fair enough. Ja. Sen ska vi se om det är något mer. Energidricka. Jag har inte druckit energidricka sen jag gick i högstadiet. För att jag, när jag drack 6 stycken så fick jag jätteont i typ njuren och höll på att dö. Jag kunde inte röra mig. Och det får nog vara hela det segmentet. Nästa gång kommer det vara lite mer raffinerat tror jag. Men så var det. Hoppas det var lika kul för er som det var för oss. Wish-profilen. Vem är jag? Liksom? Vem är jag? Det är också något vi kan utsätta gäster för, om vi har gäster i framtiden. Det kan vi definitivt göra. Ja. Den tredje personen får stå sitt kast och gå in på Wish och kolla läget. Har de inte varit inne på Wish innan så är det ännu mer intressant. För då får vi se om de bygger upp en ny profil eller bygger upp någonting som är baserat på deras googling eller liknande. Det kan vara nyfiket också. Ja, verkligen. Ska vi se här. Då ska vi ta och störa oss på saker i nyheterna. Och då har vi specifikt, den här veckan kör vi Tech News. Och så ska jag se om jag har någon nyhet här. Vi får se vad jag hittar. Jag har faktiskt semester så jag inte kollar. Så, då kan vi ta dina. Då, chicka-chow, Tech News Day stuff. Tech News med Isa.
Tack. Det blir allmänt tecknyheter då i detta läget. Och jag tänkte faktiskt fokusera på lite mer positiva saker den här gången. För att det har varit mycket med, vi ska störa oss för mycket, absolut. Och pandemin och alla de här sakerna. Men som det ser ut nu så är det andra människor som har stört sig något enormt på Facebook. Okej, okay. Jag vill bara så lägga till din lilla prata där att den här halvan av podden väger upp för den första halvan. Ja, lite så faktiskt. Så nu när ni är i avgrunden så kommer vi med lite goda nyheter. Vi lyfter upp i lite i alla fall. Men det är människor mot Facebook i två olika fall. Intressant. Yes, så jag har fyra totalt nu, men i Tyskland så har de i deras högsta domstol bestämt sig för att Facebook olagligt tar upp data från deras befolkning. Oh, nice! Så det har de slått igenom nu. Och vad utfallet blir sen, det får vi se. Hur de bestämmer sig för att lösa detta och sådär. Men enligt tyskarnas högsta domstol så är det nu bestämt att Facebook har gjort detta olagligt. Ja, men då har vi väl snackat om det här innan. De har hållit på i typ 14 månader eller någonting sånt. Så det har varit mycket från och till hur de ska lösa, och de har inte kommit fram till en lösning som liksom går. Ja. Och då är det att då tyckte domstolen, nej, nu får ni sluta med detta. Okay. Så får vi gå därifrån. Men vänta nu, när klubbades det? Och när träder det i kraft snarare? Ja, det är ju det där med hur lång tid det kan ta. Det ja, kan för ju det ta, kan ett ta lång tid. År liksom. Här är ju. Nej, för jag 24 juni fick vi informationen från Axios. För det säger inte om någonting om någonting. Ja, men det, så, som det ser ut nu så är det, de har 14 månader på sig att från och med nu gå igenom med Tyskland och antitrust watchdogs där. Ja, okay. Hur de ska lösa detta, hur det ska gå till. Ja. Men de har gjort det fel och sen har de fått något straff för det vet du så. Det hoppas jag. Det hoppas men störigt nog så kommer de förmodligen inte få något straff. Det blir ju lite svårare hur de ska lösa det. De har ju fått böter tidigare från Tyskland med andra saker. Ja. Google har fått böter. Så det kan ju vara så att de får en bot för detta. Det jag hoppas innerligt här är att det här blir någon form av normering för EU. Ja. Alltså att det sprider sig. Definitivt, det hoppas jag också. För att det hade ju varit en jättestor fördel om det blir total nolltolerans på det, om inte de följer specifika reglementen eller om möjlighet att ta bort data och liknande. Men vi får se hur det blir där. Den andra positiva nyheten, USA och de jättestora bolagen där tycker att Facebook tar inte detta med Black Lives Matter på allvar. Så de tänker i juli bojkotta all deras aktiva reklam på Facebook. För det enda som talar är pengar. Ja. Jag tror det. Och det här är bolag. Eller vänta, vem ska de? Till exempel bolag som Ben & Jerry. Ja, ja. Så bolag i den storleken säger att de ska inte ha sin reklam under hela morgonen på Facebook. Och ska då inte dra in några pengar från den till Facebook. Ja. Är det, för jag kanske missar hela början där. Men är det som typ svar på shit vad pinsamt. Nej, men för det är många företag som gör alltså hela den här virtue signaling-grejen. Du vet, när det är Pride Month, då är alla företag LGBT bokstavskombination och sen när det är Black Month så är det liksom Black Power, så att det här är ju bara blivit kommersgrejer. Alltså det är ju kapitalism i sitt esse liksom, de bara använder det för att sälja. I detta läget så tycker de här bolagen då att Facebook inte tar rasism och nazism och så på allvar. Ja, så det var det. Det var det du sa. Jättemycket sådana grupper som fortfarande är aktiva och som inte blir bannade och bannlösta och liknande. Så då vill de att nu får det fan vara nog. Så de är egentligen tvärtom det som jag nämnde. Ja, lite så. Men så det är positivt, måste jag ju säga. Det är någon som har stört sig på det något enormt. Vi stör oss på det andra änden, men nu är det stora bolag som faktiskt har möjlighet att göra någonting åt det. Ja, det är som stör sig på det. Sen kan vi ta en sista. Den är lite obskyr faktiskt. Så det är skumt att detta kommer från USA. Ja. Men det är en senator i USA som har bestämt sig för att alla de här policyerna och julas och avtal och så vi läser på internet som vi bara trycker ja på. Det är ju det. Vi trycker ju bara ja på dem. Ja. Vi läser dem aldrig till fullt ut eller liknande. Och även om vi gör det så är det oftast ingen som förstår vad det faktiskt står. Nej, för det är skrivet på byråkratiska. Byråkratiska rakt upp och ner liksom. Så han vill skifta mycket av den här biten till företagen istället.
så att de har mer att stå till svars för. Ja, okay. Så de inte bara kan avskriva sig allting. Nej. För att, ja men du tyckte ju jag har... Blir det en liten sammanfattad variant av den då? Eller hur kommer det att te sig? Det vet de ju inte än. Han har ju bara tagit upp detta. Och tycker att nu är det dags att lösa detta. Och det är senator Sherrod Brown. Ja. Och tycker att det här är lite... Det är lite för otydligt. Och till exempel som man sa då att företagen samlar in datan, ja. Och ofta så samlas det på en och samma plats. Ja. Det är ett bolag som får in all data eller någon som att folk tar del av datan bara rent allmänt. Och så står det på en nyhet någonstans i en tidning eller om det kommer på tvn att det här bolaget har blivit hackat. Och ni måste kolla om ni har blivit... Ja, det händer ju hela tiden. Ja, det händer hela tiden. Men problemet är att vi vet inte vilka bolag som har all våra data. Så vi kanske inte tror att nyheten handlar om oss. Eller handlar om den personen. Nej, precis. På grund av att vi inte vet vad det finns. Så att ingen bryr sig, så ingen har något åt det. Egentligen kanske de hade behövt byta lösenord på sina konton. Ja. De hade kanske behövt kolla sitt bankkonto till och med. Men vi får kanske behöva göra det as we speak. Ja, det vet vi inte. Men ingen vet. Nej, för vi vet inte var våra data finns. Vi har ingen aning till 100%. Nej, och de säljer ju datan till höger och vänster också. Absolut. Det är därför de samlar in den från första början. Yep. Så det är ju, vår data finns ju där vi inte har gett en tillåtelse att finnas egentligen. Precis. För det är de vi har tryckt agreement med. Yeah. Fast där står ju då säkert att de får sälja den. Ja, men det är så, det. Så det är den byråkratiska texten där under då. Exakt. Så det är det han vill få bort. Han vill få möjligheten för oss att kunna känna oss mer säkra med vad det finns. Kunna ha möjligheten att tvinga bolagen att göra lite mer för att hjälpa. Ja. Inte bara liksom så här avskrivas allting och bara dumpa det på oss som användare då. Alltså det är mycket bra så som händer i världen nu. Det händer lite coola saker trots allt. Ja, alltså sådana här tech-grejer i alla ära, det händer jättemycket bra saker i... Alltså hela den här Black Lives Matter-grejen till exempel, det är ju den nya civil rights-rörelsen liksom. Absolut. Vi kommer att gå så mycket längre än vi gjorde när det här hände på 60- och 70-talet. Ja, ja. Man kan inte gömma sig längre. Det kan äntligen hända någonting, för det har alltid varit plåster på såren, men det har aldrig varit åtgärder, riktiga åtgärder. Lagförändringar och liksom. Inte bara lagförändringar, i kulturen. Kops blev ju nedstängt till exempel, alltså serien. Ja. Och den har ju i princip bara byggt på att jaga svarta liksom. Och det är alltid den. Vi går runt hörnet, kameran avstängda. Oh, vi sköt den. Ah, han hade en pistol. Ah. Det är alltid den. Ja. Och det är alltid mest medelålders män som sitter och kollar på det där. Och liksom, de vet nog inte varför de kollar på det. Nej, liksom. Det är lite sådär. Så, nej, det är bra att det är slut med sånt. Mm. Och, ja, det har hänt massa konkreta grejer. Och det är skitbra. Fan vad gött. Ja, jag ska se om det var någon nyhet här som jag hade. Jag kan informera med nyhet. Nu är det två fåglar som badar. Ja, och tycker nice. Att det är nice att vara på balkongen. För det är så här idyllavsnittet. Yeah. Så här goda nyheter, fåglar på balkongen. Det är så här, det kommer lite musik utifrån ja, också. Ja, precis. Exakt. Jag tänker du att den här... Nu försvann den. Nu flydde de att vi började prata om det. Ja. Skitsamma. Yep. Ska vi gå in på störiga lyssnare? I'm not going to give you a question. Så då är det störiga lyssnare och det är så att ni får ju kontakta oss på storsaypodcast@gmail.com för att ge oss förslag på till exempel vad ni vill att vi ska störa oss på eller om ni har någon kommentar på något vi sagt eller om ni stör er på oss. Vad som helst. Ni får vara hur elaka eller snälla eller precis vad som helst. Abuse us. Säger jag bara. Vi är mottagliga för allt. Så bara maila oss på storsaypodcast@gmail.com. Och ni kan även kommentera under själva poddavsnitten på de plattformarna där man kan kommentera. Soundcloud, YouTube, Spotify vet jag inte om man kan kommentera på, men jag pluggar också att vi har dem där. Och vi har faktiskt fått en kommentar här på avsnitt Trafiken, vårt första avsnitt, eller avsnitt 0, inne på YouTube har vi fått en kommentar för en vecka sedan, så, och det var ju rätt många månader sedan den kom, så att vi får ju fortfarande lyssnare även så långt efter, så att på något håll går det ju i alla fall. Och den kommentaren var från Jofo Podcasts, hans avatar är ett fuck you finger och han gav oss en tumme. Han gav oss tummen upp på avsnittet och det är vi väldigt glada för. Tack så mycket Jofo Podcast. Ja. Väldigt, jag gillar din avatar, den är väldigt in your face, fuck you liksom, väldigt i poddens anda, så yeah. Det tackar vi för. Och tummen upp uppskattas också. Ja, bara en sån sak, så
var inte rädda för att bara göra något sånt litet. Vi är mottagliga för allt och ni blir omnämnda i podden. Om ni skriver in. Det kanske vi borde ha sagt de tidigare avsnitten. Ni blir omnämnda i podden. Så har ni någonting så ni kan ta till äran för vad som helst i den här podden. Vi bara läser rakt om. Bara skriv vad som helst. Ja. Och vill ni inte att vi ska läsa upp det så läser vi upp det ändå. Ja, precis. Ska vi se om vi har fått lite mail. Vi har fått lite mail från Alex på thebeat.se där vi sänder varje måndag. Vi har diskuterat lite fram och tillbaka lite vilken ordning avsnitten kommer. Så att han började faktiskt om från första avsnittet efter 2 veckor. Så att det var två avsnitt som var i fel ordning. Sen började han om från 0. Så att nu är det rätt ordning och kommer fortsätta så när vi löper på med avsnitt så att säga. Ja, men det är så bra. Att när han har, när avsnitten slut så kommer det här avsnittet som ett sjätte. Och då kommer vi snart att spela in ett sjunde för att han började sända dem när vi redan hade några avsnitt. Ja, precis. Och sen kommer det löpa på efter det liksom. Ja, sen kanske det blir så att det blir rätt ordinarie månader och sen blir det repriser på de andra kanske. Ja, man kan ju dra några stycken där om inte annat. Man kommer ju inte ihåg allihopa. Precis, eller om ni skriver in till oss och har favoritavsnitt så kanske man spelar dem. Ja, så det är också något ni kan skriva in till oss. Så det har jag och Alex pratat om. Och då ska jag nämna där också att vi är där på måndagkvällar, thebeat.se. Det är en väldigt simpel adress och det börjar 8:00. Och då är det den här podden med musik insprängt. Så att det är som att lyssna på radio. Men med våra fulla trynen. Eller man ser ingenting, det är radio. Med våra obstinata röster i etern så att säga. Ja, ni slipper höra oss hela tiden. Ni har lite musik emellan så ni kan slappna av i hjärnan. Precis. Och sen komma tillbaka till vårat aggressiva skrikande. Ja, precis. Så att ni kan unclincha er näve liksom, ja, mellan rantarna. Yeah. Och sen så har The Patreon Team har skrivit till mig. Jag har faktiskt inte sett alls vad de har skrivit. Så jag skiter dem. De vill bara tjäna pengar på mig. Och jag vill bara tjäna pengar på er. Så bli på min Patreon också och bidra med en slant där. Jag lovar det kommer komma material. Men jag tänker faktiskt göra så här. Som ett ultimatum. Bara för att jag är lat. Jag tänker inte släppa något där förrän minst en har skrivit upp sig. Så att det är upp till er. Men det krävs bara $1. Alltså någon. Bara för att visa för mig att det här är något. Det är en kaffe. Det är en kaffe, precis. Ja. Bara en kaffe. Stäng kanske en halv kaffe om du är lite lyxdrickare. Till och med det, en halv kaffe. Ja. Och sen har jag fått svar från Pornhub när jag använde den här adressen för att skapa ett premiumkonto där. Oj, nej, vänta, det här var fel. Det här skulle jag inte upp. Annars var det ingenting. Nej, ingenting. Ja, det är ju karantänen va? Det är, yeah, it's gotten to me, it's gotten to you, alla vet det. It's free now. Ja, så det är faktiskt, ja, jag står för det. Så, och det var större lyssnare. Om inte du har fått någon kommentar på gatan, någon som känt igen din röst i ICA-kören och bara, du är den där kända podden. Du, jag har tänkt på det här ni sa. Ja, det är en kollega som har nämnt det och lyssnat på den. Som jag inte vet att han lyssnade. Så det var lite intressant, lite nyfiket sådär. Det måste jag säga. Så det verkar sprida sig på sociala medier lite i alla fall. Ja, det är kul. Och det är väl vän till en vän om inte jag minns helt fel. Så det kan ju vara den sociala biten där också. Det, du har också delat där, hoppas jag. Ja. Jag försöker dela det du delar som man delar och delar. Ja, det är bara follow my lead. Ja, men verkligen. Det är smidigt, enkelt och så. Tyvärr, det sista jag har är att iTunes verkar ingen använda. Nej. Antingen så får den inte in datan från SoundCloud, eller så är det att ni måste använda iTunes specifikt. Mm. För iTunes har vi ingen data på än så länge om några lyssnare överhuvudtaget. Okej, det var ju spännande. Ja, så det är antingen är det plattformen Apple i sig, om det är att man måste använda deras plattform iTunes. Ja. Eller så är det att de inte får datan från SoundCloud. Det kan ju vara byggt så. Ja. Men om ni har iTunes får ni jättegärna testa. För jag är väldigt nyfiken på hur den här datan ser ut. De testa har väldigt gärna. Fint analysverktyg. Även om ni inte gillar iTunes i vanliga fall så får ni jättegärna testa och lyssna på iTunes. Eller podden. Ja. Ja. Och ni får gärna testa många gånger. Hur många gånger som ni vill får ni testa det här. Jag kan sitta på en loop ett helt dygn om det skulle vara. Yes. Och du nämnde statistik så då kan jag bara gå in på det lite snabbt. För att fylla ut större lyssnare. Segmentet, att inne på ja, jag tror det här är den samlade statistiken, men SoundClouds samlade statistik säger att vi har fått 197, alltså nästan 200 lyssningar inne på SoundCloud, totalt mellan våra avsnitt, så att och det är säkert fler än vad vi sa förra gången, jag kan faktiskt inte säga varken
fram och tillbaka på det. Men det går ju uppåt. Det går uppåt. Det och det gör det även inne på YouTube. Där vi kan se att så, där har vi dem. Och detta är ju våra poddavsnitt här. Varför pratar jag som ni ser det? Vi har de här och då har vi, kan vi göra en liten snabb överslagsräkning. Så det är 31, 52 plus 36, det blir 80, 88 plus 50, eller plus 49. 88 plus 49 blir 50, ska jag säga. Vad sa jag? 88 plus 49. Kan du det i huvudet? Vi är närmare 130 då. Ja, vi är, så typ 130 där. Så 130 plus 200, lite drygt. Det blir ju 300, nej men är, jo 330. Sådär, så att vi börjar närma oss 350-400 snåret där med allting. Exakt. Det är säkert lite statistik som vi inte har med från början. Ja, precis, och då kan ju ni hjälpa oss med detta om ni känner att ni inte vill vara så elitistiska och tillhöra en liten elit som lyssnar, utan snarare vill vara en mer folklig elit som vi tenderar att vilja vara. Vi vill ju att många ska lyssna här. Så får ni gärna hjälpa oss att dela avsnitten också på era sociala medier så att ni inte blir så konstiga utstötta som lyssnar på det här. Det måste ju vara jävligt störigt och vara en jävla kuf liksom. Så var inte en kuf, dela det här. Yeah. Ja. Och sen ska vi se om vi har någonting med. Ja, pluggrunda. Jag har ju såhär småpluggat hela tiden här. Känns det som. Ja, vi har kört igenom det nästan. Ja, ja, precis. Men jag har en YouTube-kanal som heter JP's Variety. Där har jag de här poddarna, jag har trädgårdsvideos, jag har matlagningsvideos, jag har lite, jag bygger saker ibland, väldigt sällan. Ibland är det mer såhär drycker och skit jag håller på med. Och fermentering. Omplanteringsvideo där inne där också, det är lite allt möjligt. Precis, alla möjliga liksom, växter, mat, dryck, det är typ de grejerna som jag är inne på där. Och den här podden. Men jag kan bara säga att den kanalen har precis fått en systerkanal som kommer börja publicera material nästa vecka faktiskt. Så stay tuned för det. Den kanalen heter kort och gott Stör sig podcast, heter den kanalen. Där på ett i podcast sitter ihop med dukast. Så att det är ett ord liksom. Men Stör sig podcast, ni kommer känna igen det. Och där kommer jag släppa klipp från podden. Alltså kortare 5-10-20 minuters segment. Och hela segment av podden för er som inte vill lyssna på alla segment i ett svep, utan bara vill lyssna lite grann. Och även för att informera er som inte vet att vi har till exempel nyhetssegment, större lyssnare, veckans ämne och bara kommer 10 minuter in och stänger av för att ni inte kommer till ämnet ens. Så vet ni också att de segmenten finns. Så det här kan man säga är en systerkanal till min kanal som heter JP's Variety. Så kom ihåg det, JP's Variety är min kanal, Stör sig podcast är poddens kanal. Och där finns också alla kontaktvägar nedskrivna i bannern. Och sen finns vi där poddar finns, Spotify, iTunes. Vanlig död i Soundcloud, RSS. Soundcloud, RSS, ni kan kopiera den koden. Den finns överallt också i beskrivningarna till avsnitten. Och Det var nog en podcast. Du vill inte plugga någonting? Nej, jag har ingenting att plugga än så länge. Det är du som är den driviga människan i detta. Ja, precis. Jag gör annat. Ja. Jag gamer, men jag pluggar inte så mycket. Ja, men du nämnde att det var någonting. Vad var det? Det här var en podcast. Precis. Ja. Hej då. Ses nästa vecka. Jag försöker göra det snyggt, va?